Hej och mitt hår är kaos som vanligt. Jag vet inte varför jag får sån här fjungar, men det är... Idag är jag i gravid vecka 20. Jag är exakt 19 veckor gravid nu. Och det har gått 133 dagar. Imorgon är det ultraljud. Jag vet inte om jag ska filma det. Det beror på. I så fall kommer det med på nästa veckas. Nu ska vi se. Den är 15,3 cm lång, koppen. Väger 240 gram ungefär. Ditt barn är inte längre lika stort som en saltgurka, utan som en banan. Moderkakan har nu sin maximala tjocklek och förser barnet med all näring och allt syre det behöver och tar hand om avfallet. Nu har livmodern klättrat upp en bit ovanför naveln. Och du kan märka av att barnets rörelser i magen påverkas av din röst. Sjung och prata med barnet. Och... nu ska vi se. Man kan ha lite problem med akne och så. Det har faktiskt börjat försvinna från mig. Jag har inte känt så jättemycket rörelser än. Men... ja. Det är väl typ det. Det står att tröttheten kan gå över. Det har den inte gjort. Magen kommer börja växa fortare nu den här veckan. Kotten har fått känsel och kan nu känna smärta. Men den ligger väl inbäddad i magen, så du behöver inte oroa dig för att råka den göra den illa. Den har fått ögonfransar. Håret på huvudet börjar få lite längd. Kotten kan göra kullerbyttor både fram och bakåt. För väl ute dröjer det ju. Sen är det ju dröjer lite tills den kan göra det igen. Så. Och här står det att... vad heter det? Nervceller i hjärnan som har med smak, känsel, lukt och syn, hörsel och blir mer specialiserade och skapar förbindelserna. Så det var väl inte så mycket där. Barnets hud blir tjockare. Du börjar utveckla flera lager. Ett av lagren är ytmönstret till fingertopparna. Alltså du börjar med att få sina fingeravtryck. Och vi är ju snart i halvvägs. Vi är ju 47% av graviditeten har passerat. Så det känns väldigt, väldigt bra. Det som har hänt den här veckan är inte så jättemycket. Faktiskt. Ganska lugnt och skönt. Jag var hemma. Jag började packa inför helgen då jag ska åka till mamma. Ja, men det är inte så himla mycket som sker faktiskt. Det är väldigt, väldigt skönt och lugnt just nu. Och ja, alltså det är... jag trivs med min kropp. Det kändes jätteskönt att få de här gravidkläderna. Och... ja. Så det är verkligen inte så mycket. Jag känner mig dock fortfarande väldigt, väldigt trött. Men det kan ju bero på att jag har ett lågt... järnvärde, så att jag äter ju järntabletter varje dag. Och sen är det så att jag får inte i mig jättemycket protein. För det är någonting jag har väldigt svårt för att äta fortfarande. Jag försökte... nej. Nej, men det är väldigt jobbigt, det går inte. Jag får migrän allt oftare. Jag reagerar på ljud och ljus. Ja, så det är väl ungefär...
det. Något mer som har hänt? Nej, svårt att sova. Kan inte riktigt hitta en position som hjälper. Och eftersom att jag inte än har sytt ihop gravidkudden så får jag kanske lite skylla mig själv. För den ska ju hjälpa. Det är bara att jag måste få tummen ur. Och faktiskt göra det också. Men nu är i alla fall tyget uppe. Så att det kanske snart ska, vad heter det, sys. Jag har ju även börjat, vad heter det? Jag har nålat ihop lite byxor. Som ska bli gravidbyxor. Jag har klippt sönder. Så de ska jag väl också sy här ikväll. Är tanken. Så jag har ändå lite projekt. Och jag tänker att jag ska ta fram symaskinen sen efter vi har ätit. Och så kötta på med liksom det mesta. Och jag tänker att jag kommer filma slut. Nej. Nej, ni får se byxorna nästa vecka också. Så att jag hinner få upp den här innan ikväll. Så det är väl ungefär allting som har hänt den här veckan. Så att vi är på vecka 19 plus 0. Så det är 19 fulla veckor. Och 0 dagar eftersom att torsdagar är dagen vi byter. Eller byter veckor, det man räknar ifrån. Och vi är snart halvvägs. Det är 7 dagar kvar tills halvvägs. Och det känns väldigt, väldigt bra. Det ska bli så kul imorgon. Och få se kotten igen. Ja. Jag tror inte att det är så mycket mer. Utan det blir såna lite mindre uppdateringar. För att jag har inte... Vi är ju väldigt bra veckor nu. Alltså man... Jag är ju trött, men det har ju också med mitt... Vad ska man säga, allmänt tillstånd att göra. Jag är ju oftast väldigt trött. Det har ju inte bara med graviditeten att göra, utan det handlar ju om min kropp överlag. Så att, ja. Så kan det bli. Så det var väl typ allting från oss. Nästa vecka är vi i Tidaholm. Och då kommer jag kanske prata lite mer. Jag kommer försöka hitta en bikini eller baddräkt. När jag är nere. För jag vill inte köpa det på nätet. Och de hade inte det på där de sålde mammakläder i Örnsköldsvik. Eller inte som jag hittade i alla fall. Jag orkar inte leta så mycket. Så. Så det är ju bra. Tror jag. Men jag tror inte att det är så himla mycket mer. Alltså det är inte så mycket som händer. Jag blir andfådd. Väldigt lätt. För varje grej jag gör krävs det en stunds vila. Ja, det är väl ungefär så som livet är nu. Det är ganska mysigt. Jag sover ju också väldigt dåligt för att jag håller på och stressar över att packa. Så det är ungefär det som sker. Så jag tänker det här var den här veckan. Jag vet att de som följer gravidveckor, veckor, vecka för vecka. Brukar vilja se magen, så jag tänker jag ska visa det också. Ja. Det syns inte jättemycket. Men... Det är från och med nu som den ska börja växa. Det man märker är ju här. För att livmodern ligger ju ungefär här. Eller ligger liksom så. Och den har ju tryckt upp allting som är magsäck och sånt. Just det, har jag faktiskt känt av ganska mycket. Och det är så här, när jag äter, att det blir liksom stopp här. Och då får man liksom luta sig tillbaka, andas så att den kommer bakom livmodern, för den ligger liksom på magsäcken. Och sen så kan man äta igen. För det här händer liksom flera gånger per måltid.
Ja, så det är väl ungefär det som sker i min kropp just nu. Ja. Men ni får ha det så bra. Ses vi imorgon igen. Hej!